Hej FB, nu fortsätter vi längst ner på sidan 59. Skriv, varför läser du? Varför? Skriv och berätta och skriv i din skrivbok. Och sen så, vad får man skriva? I Sverige är det tryckfrihet. Det betyder att man får skriva vad man vill i tidningar och böcker, men man får inte skada eller diskriminera någon. I Sverige får myndigheterna inte heller bestämma över det som sänds i radio och TV. Men vi ska fortsätta, nu har ni lyssnat. I Sverige är det tryckfrihet. Skriv av ordet. Tryck under alla vokaler. Tryck. Fri. Het. Y. I. E. Y. I. E. Tryck. Fri. Het. Y. I. E. Y. I. E. Tryck. Fri. Het. Skriv av ordet många gånger. Vi har många svåra ord. Och då betyder att man både får lyssna på vokalerna och skriv av och ljuden med. Men tryckfrihet, det betyder att man får skriva vad man vill i tidningar och böcker. Men man får inte skada eller diskriminera någon. I Sverige får myndigheterna inte heller bestämma över vad som sänds i radio eller TV. Vad betyder diskriminera? Och vi kan titta på ordet diskriminera. Hur många vokaler i? I diskrimi i igen e a, och då kan vi köra det tillsammans och säga i e a diskriminera. I-I-I-E-A Diskriminera. Skriv av ordet många gånger och stava till. Det betyder att man är orättvis. Inte snäll eller schysst. Inte snäll, inte schysst. Och lagen om lika behandling säger att personal på högskolor inte får diskriminera studenter på grund av exempelvis etnisk tillhörighet eller religion. Till exempel etnisk etnicitet. Etnisk, det kan vara om man kommer från etnisk, det kan vara, man får inte säga till exempel att i Norrland finns det en grupp som heter Mölenke som är samer. Man får inte diskriminera dem, det kom som en lag. Och man får inte diskriminera någon på grund av hudfärg eller om man är judisk eller är någon undergrupp i ett land som Sverige, tar jag nu. Det var Mölenke, det var samer, de pratade ett annat språk. De blev diskriminerade, men idag är det olagligt att göra det. Och lärare får inte diskriminera någon som på exempelvis sexuell identitet. Man har rätt att vara gay, det vill säga kvinnor gillar kvinnor, män gillar män. Så det är handla diskriminera om. Så nu har vi läst
Text om vad läser du? Johanna, Anna, Ramin, Kenny. Vi har pratat om deckare, historia. Vi har pratat om tryckfrihet, diskriminera. Och det är många långa ord som vi får träna. Lycka till, så ses vi på onsdag.